Ja, vi tränger oss in här i Fröken Sverige-tävling för att berätta att imorgon har vi en jättefin tjej på scen i Bingolottos månadsfinal. Må ni tro, Sonja Hedenbratt ska vara med. Och ni ska vara med där hemma och jag finns här, det vet ni. Och vi kan alltså vinna resor, jorden runt resor, resor till Paris, VM i fotboll. Plus mycket, mycket, mycket annat också. Men nu ska vi dra vinnarna, de återstående vinnarna från återvinsten förra veckan. Vi har lottat ut en del där, men nu kommer alltså de sista chanserna. Vi börjar med en resa för två till Nordkap. 2,50 kostar att vara med. Eivor Andersson ifrån Skärholmen till Nordkap. Gratulerar. Sen fortsätter vi med resa, eller inte resa, utan 10 000 kronor. Men det finns inte 2,50. Det kostar att vara med. Måste sätta på 2,50, annars är man inte med. Här kommer 10 000 till Asta Davidsson i Mullsjö. Och så har vi 10 000 kronor på denna sidan. Det var en som inte alls passade. Det var väldigt många som inte har satt på 2,50. Det kostar alltså att vara med här. Här har vi 2,50. Och det är Karin Axelsson ifrån Dinge. Var ligger Dinge? Dingle tror jag det ska vara. 0523 Dingle. Det är rätt. 10 000 ytterligare går här till Gunnel Andersson Holma i Sävsjö. Och så har vi 10 000 kronor här bak. 10 000 kronor till Peder Gustafsson i Högsby. Och så den sista 10 000 kronors vinnaren på förra veckans återvinst. Lissi Westberg i Bergsvik har också vunnit 10 000 kronor. Gratulerar! Missa nu inte imorgon. Vi börjar 6:45. Det är månadsfinal i Bingolotto. Ha det så bra!